Hej, vi har kommit till det femte avsnittet på Mamma kan vi baka. Jag har en kompis som heter Adam. Hej. Vi ska baka hallonmuffins. Då behöver man hallon, smör, ägg, mjöl, socker, bakmaskin. Hallå! Bakpulver. Vi har fått en ny bakmaskin och mamma fick den i födelsedagspresent. Hon fyllde år igår. Okej, nu sätter vi på den. Fyra! Det här är högsta poängen! De här muffinsformarna fick mamma i födelsedagspresent också. Nu ska vi hälla i här, i formarna. Här mustasch. Nu äter du ju bara smeten! En liten smuldeg som man lägger på. Där! Finns! Hej då! Mums. Jättegoda. Så varmt. Hej då alla er bullbakare. Hej då!